Hej, mitt namn är Kent Olsson och jag är grafiker bland annat och har jobbat jättemånga år inom grafisk medieindustri. Så jag tänkte att vi i den här korta stunden skulle titta lite på kring färglära. Och jag vill först visa upp en sådan här testform då som vi använder när vi utvärderar tryck, ICC-profiler och så vidare. Vi har olika typer av testformer då för att vi ska kunna definiera de olika färgerna att de blir korrekta i trycket. Och idag tänkte jag huvudsakligen att vi skulle avhandla CMYK, alltså den subtraktiva färgläran då. Som ni vet, RGB är det som vi skapar i datorerna, så är det additiv färgblandning. Men det färgområdet ska ju konverteras till CMYK och till tryckbart digitalt data. Och CMYK består ju då av cyan, magenta, gul och svart. Och där den svarta delfärgen key, alltså key color, står för svart, nyckelfärg, för att ge så att säga kontrasten i bilden. Jag vill först berätta då om CMYK-färgskalan. Och det är ju då en internationell standard som heter Europaskalan, som vi kallar då CMYK-färgserien för. Lite olika kriterier kring den här färgskalan. Vi har ju då cyan, som är alltså en konstruerad färgrum då, som det är för CMYK. Cyanfärgen, den blå tryckfärgen, har ju då ett litet röd innehåll i sig. Magentan har ett litet blå innehåll, är lite häftigare då än vanlig tomteröd till exempel. Och den gula är en solgul, klargul färg utan något stick i sig, vare sig rött eller blått och så vidare. Och den svarta delfärgen är en korpsvart, alltså neutralt svart färg. Svart kan ju vara lite gråaktig, blåaktig och så vidare, men neutralt svart färg. När vi då trycker med de här färgerna så jobbar vi utifrån densitetsvärden då som ligger mellan 1,20 till 1,40 för cyan, magenta och gul, det vill säga för de kulörta färgerna. Och den svarta från cirka 1,60 upp till 1,80 densitet. När vi trycker med de här delfärgerna är det också ganska delikat för att vi har något som heter punktförstoring då i trycket. Det innebär att från de digitala data som punkten har i sig storlek så blir det en förstoring i trycket på tryckpappret som vi trycker på eller på plasten och så vidare, kartongen. Och de fysikaliska egenskaperna för tryckfärgerna respektive tryckfärg skiljer sig åt. Den gula färgen är den som har minst punktförstoring, det vill säga minst utbredning i trycket i tryckpappret på substratet. Magentan är den som har störst punktförstoring och cyanfärgen, den blå, är den som har näst minst av de kulörta färgerna och den svarta är den som har allra störst punktförstoring. Det är också så att vi trycker huvudsakligen i en färgordning i fyrfärgstryck offset idag som har en färgordning där man börjar trycka den svarta tryckfärgen, sen trycker man cyan och magenta och den gula färgen. En egenskap som tryckfärgerna har också är att de är transparenta. Det vill säga har en viss genomskinlighet. Skulle vi trycka cyan, magenta, gul ovanpå vartannat så skulle vi teoretiskt få en svart färg. Men vi får något brunaktig svart färg. Det är därför vi behöver den svarta tryckfärgen eller keycolorn som förstärkning för att få tillräcklig täckning i bilderna. Jag vill också lägga till en del om de nya färgteknikerna som har kommit på senare år, nämligen HiFi color, så kallade 6- och 7-färgstryck. Men jag tänkte berätta huvudsakligen om 6-färgstryck, vilket innebär då att vi får ett expanderat färgrum, alltså att vi kan återge fler kulörer och nyanser av
tryckfärgerna än vad CMYK kan erbjuda. Det är viktigt att känna till att HiFi, alltså sexfärgstryck, inte är detsamma som CMYK-delfärgerna. Utan de fyra första delfärgerna vid sexfärgstryck är annorlunda än för CMYK. Och sen har vi två tillkommande delfärger för att vi ska kunna få det expanderande färgrymden så att säga. Vilka består av delfärgerna grönt och orange. Det var allt om HiFi. Jag tackar för visat intresse om den här färglärarinformationen. Tack!